jag hammar ju en hund så jag vet när jag bara, det är regel när jag sätter upp ett villebråd. Så brukar jag bara skällas min hund så sjutton ska veta att det är, att nu kan det komma vilken sekund som helst. Så det kan säga om sjutton väl står och slumrar till så vaknar han till. Man hör det ljudet och vet han ska vara skjutberedd. Han driver ju lite för sakta nu. Han börjar bli för gammal. Sen var det en hund som är 75-80 år. Det är inte tänkt att vi ska driva så nu. Och kvickt. Det skulle ju vara en 7-8 att det passar om det skulle lyckas. Något vidare. Det lyckas inte en gång på 50 kan jag se när det var att det inte passar. Och rådjur är ju mycket mindre nu än det var förut. Har det inte kommit några? Jag tror det skulle komma någon har. Ja, det kunde ha ju gått där. Det kunde ha varit 100-tal. Vi har ju det mesta har vi bedrivit sån här indianjakt. Jagat precis som indianerna smyga. Skjutit mycket räv på det viset. Och sen spjut har vi ju inte haft som de har. Hur går det till då? Ja, vi har smyg i skogen. Går skjutberedd precis i ett för vargen. Får inte slappa av en tusendel sekund. Och så alltid motvind. Ja. Det går ju ut på vinst och förlust. När det är, har tio lämpligt väder. Då har jag sett upp en älg idag då, titta. Det är fast. Jag ser det. Det är stora rackar i så. Ja, det är inte så säkert att det är lyst där det har sjunkit. Där är läppklövarna så. Det är inget lyxliv. Det är bara det att vi vill ta skit en timme och åka iväg. Ja, kommer det folk och ringa och prata så kan vi göra det ett par timmar där. Det är ingen som styr oss på så vis. Nej, vi har sig själv så åt sig. Men det är ju inte många som kan idag. Så. Det är vassen nog. Ja, det. Eller så verkar hon vara spiken. Nej. Alla tider så rivar på den. Vi ska slå och slå några hål till. Så är det. Det är ju ingen väg. Det äter för dig. Vi river potater. Det ska bli stärkelse. Stärkelse går att använda till allting. Vi har en rivsoppa och kokar gröt. Det är nära på bättre än ryskenskrat om man kokar den riktigt. Det var synd att när jag kan inte knepet så kan förvandla till socker så kunde man göra brännvin åt. Men det knepen kan vi inte. Vi brukar riva ungefär en 20 kilo, men jag brukar ju få, tycker jag, en 4-5 kilo starkhet ut av det. Nu håller vi på att sila. Det är starkheten och revet. Då kommer den ju fram redan i botten här. Jag tynger vatten så den sjunker till botten. Men den ser inte så god ut. Den är ju inte ren. Där ska vi byta vatten en 8 gånger på den. Där ska den hålla på att byta vatten 2-3 gånger om dagen och ösa på det. Jag tror inte det är så förskräckligt bra stärkelse, men det går inte att se nu förrän en hel år vattnet. Då ser vi hur tjocklager det ligger på botten. Detta vattnet sen när stärkelsen är klar, då ska det vara precis lika rent som renat brännvin. Sen är det färdigt, jag lägger upp det tak.
14. Det är gott om innebär i år. Ja, vi har plockat en skjorta lite nu i år, men vi ska plocka mer. Koka en 10 minuter, sen leta stå och kallna och sen sillat. Och det ska, om det ska vara rätt bra, så ska det sillas i halm. Väl tvättad ska halmen vara. Ett par tre omgångar att spola igenom med halm. För det gjordes alltid förr i tiden på det viset. Jag vet inte, jag skulle tro att halmen ger en speciell smak med på det. Fast när det går naturligtvis att sila, det är en vanlig sil. Det är mer bär ju brunare och tjockare blir rycken. Och sen ska det lägga upp på flaskor, sen ska det ju stå och bli ungefär 25-30 grader varmt innan man lägger jäst och socker. Det ska inte vara så förskräckligt sött, så det räcker nog till 5 liter, så räcker det nog med ett halvt kilo socker och ett halvt hektar jäst. Detta står jäst och det är 3-4 dygn, sen är det färdigt att dricka. Krossa stärkelse. Den ska krossa den bara så det blir som alla små gryn. Små koner ska den vara. Som grov sand. Vi får inte måla den för möt så det blir som finns i mjöl. Då blir det klistergröt. Ja, man kokar den. Precis som man gör med mannagrynsgröt. Kokar på 3 minuter. Världens bästa gröt är det, tycker jag. Tack så mycket. Kan jag smaka in bara sprickat nu? Det är bättre detta än virke. Det var precis rätta smaken så då. Så jag lagar till att tappa upp nu på flaska och lagar upp i en källare. Eller blir det ju bättre naturligtvis om det får jäsa länge. Men... Ja, den får i lite mer alkohol. Det blir inte så gammalt så att den dricker ju det rätt kvickt. Den får göra en 10 liters till jul. Så det varar lite helgen sen. Det är för varmt nu. Så. Ja. Det är något enastående kan 12 oktober. Det är konstigt. Det är som att ha suttit i ett sagoland. Lite tidsfördriv från kvällarna är det ingenting att göra och så är vackra magarna ute. Det kan inte ligga i sängen hela sitt liv. Det är så pass fin fågelsång ju då på morgonen den kommer ut och lika som kvällarna. Det är fint i naturen och fint på sjön. Det är inte värd lite det. Så det här är fiskigt. Jag har ett så grannar också nu. Så, där har vi. Det var granna. Får du det här, Tore?
Det är inte många som använder oxen idag. De tycker den är lite besvärlig att äta med benen. Klittigt blir det ju inte. Det är delikatess, sådär. Det är ju kanske nästa ål. Om den är riktigt tillagad. Det får inte vara med några droppar, tycker jag. Nej, inte så lite fisk. Och så får man ju inte förglömma dillen. Det är ju det som sätter smak på den. Och så har man lite salt. Några pepparkorn. Är det kryddpeppar eller svartpeppar? Kryddpeppar. Och så har jag lite vatten. Jag får inte vara med några droppar till fisk. Jo, sen är det till att koka. Den kokar ungefär på 2 minuter så den kokte bort. Den är rysligt lättkokt. För man får passa sig så den inte kokar fast. Det är lika bra att äta upp den med sanden ja. När det är så lite. Vi äter väl inte gröten. Jag har aldrig lagat någon mat eller något recept eller tittat i en kokbok. Utan det har jag experimenterat. Så kan vi få smak som jag vill ha. Ska man följa recepten eller så, det är kanske en del kryddor som jag inte tycker om. Då är det ju meningslöst att ha det. Ja, den är ju så pass saftig och bra så den är ju nära på lika bra som ål. Kan ni se, fast den där äta benen i dem. Eller smaken är ju lika bra som ål kan ni se. Jag tror det är rätt så lagom till jag skördar stenskötarna. Det är en redig hårdvaluta idag detta, i dessa sockerpriser. Ja, när sockret har blivit så dyrt så får vi utnyttja sånt här lite mer. Det går inte. Jag har inte känt om den verkligen är, om den är så söt. Ja. Och det var något hemskt vad den var sötet då. Så hon bitar ju som ett hektar socker. Så jag äter precis som en kanin. Ja, gnagar. Men jag tror inte vi ska plocka med på detta ställe. Vi plockar med på andra ställen så vi inte dör denna. Ja, där har vi så mycket så det motsvarar 5 kilo socker snart där. När det blir taket. Här ligger det taka fint här. Sen är det ju lättare att rensa den sen när det blir torkat. Och så borstar den redigt fint så jorden kommer ner. Men sen om man kommer några barn eller så vårt så får de gömma eller äter de upp det. Det äter de som karameller sig. Så. Det är så begärligt, det är så sött och gott så. Thank you.
Det är mycket som går att äta så som man inte tänker på just sådär. Det är alla tider plockat sen jag slutade skolan och när jag gick i skolan med sådant. Bokelhuv, det är gott att äta då på våren i fasta veckan. Sådär. Och syre kokar en ju. Nässle. Det är mycket som vi kan använda efter naturens produkter. Som är nästan bortglömda idag för allmänheten. Många tror ju att vi bluffar. Så det gör, men det är så säkert så det gör vi inte. För det är allt vad vi säger och sådant så är det sanning. Det är kanske självlärt och far och mor gjorde ju sådant så det är ju ingenting. Jag plockade väl inte av på ett helt år denna. Det är lindblomman. Och den brukar vara mogen under normala tider från den 18 till den 25 juli. Som vi ser nu kanske det är ett par dagar för sen när det har varit för kallt. Men nu är den precis lagom att plocka. Det är ett utmärkt skönhetsmedel. Skönhetsmedel nummer ett. Jag skulle tro att det är det bästa som finns i världen. Den innehåller så pass värdefull olja. Den har legat i blöt i dygn. Så pressas oljan ut i vattnet. Den behöver varken paraffin. Eller tvålen att tvätta sig i sådant fint. Och vattnet som vi använder till måste vara ett källvatten. Får inte vara ett berör med någon metall. Så det duger inte med kranvatten eller sådant. Nu är ansiktet för senare. Perfekt. Det är som en tvål. Ja, alltså, vi plockar mycket sen idag. Jag kommer att plocka hela dagen imorgon med. Det kommer väl hit många när jag vill ha blommor. Ja, skulle det inte komma några? Jo, det lovar. De skulle komma på cykel. Hej. Ska ni komma nu? Ja. Nu kommer ni precis i lagom. Ska ni driva det här nu? Ja. Kan ni precis här underbart det är. Jag hade aldrig varit maken till sådant. Då kan ni fortfätta igen nu då får ni känna hur fint det känns. Svalt skönt var det. Lent var det. Ja. Mm. Hur kom ni på detta? Jo, det var på 30-talet så cyklade här ut en farlig massa folk och plockade lindblommor. Det var ju på den tiden då ville ju inte de societeten bli solbränd. Mm. Utan de hade ju stora via hattar och redde om hyn och kunde de plocka lindblommor här. Men de fick ju cykla ut, det var ju sällsynt med bilar den tiden. Mm. Och de påstod att det var en redig undermedicin för hyn. Och det är att nej, så det är inget bluff. Ni känner väl själv det? Ja, det var skönt. Svalt och lent. Jag känner väl hur underbart det luktar. Det luktar jättegott. Honung. Fräscht luktar det faktiskt. Himla gott. Nej, påminner något om nattviolen eller andra ting. Nästan lite parfym ska man kunna ha. Ja, just det. Ja. Alltså, man behöver ju aldrig ha för någon parfym sen när man tvättar till sådant.
Men är det ni, bara bra för... Ja, ni kommer aldrig till använda annat skönhetsmedel än detta. Mm. För jag skulle tro att det finns, vad ni betalar så skulle jag tro att det finns ingenting som är så välgörande för huden som just det, som detta lindblomsolja. Det är stensätarna och stöter som vi plockade i våras. Ser jag att det fint att mjöla sig. 10 gånger sätter han socker. Vad kan man använda det här till nu? Ja, den kan använda det till allmän varför maträtt som helst. Bruna bönor passar den mycket bra och det som gör blommor åt. Vad är det för idé att ta stensöta istället för att bara gå och köpa ett paket socker? För det första så kostar det ju ingenting. Och det är ju lätt att gå och plocka lite då på sommarkvällarna och morgnarna eller långa kvällar och morgnar, då hinner ju med att. Och sen ligger den ju och takar sig själv på sommaren. Och stötar den, det går ju rätt fort. Så där sparar han ju många hundra kronor om man kan söta med stensöta istället för socker. Men det får jag inte ta allt. Vad mycket har du? Nej, det är så mycket. Det är något skett. Jo. Jag tror att jag tar en nypa bara så att det är för mycket. Ja, det är tillräckligt. Jag vet inte vart det ligger in mer då. En annan är ju pensionär. Nu har varit nu rätt så många år, men på något konstigt vis så tycker jag att det blir mer och mer arbete. För varje år som går. Det är likadant med alla pensionärer. Du ser det, det är alla folk som inte gör det. Så när det... Om det beror på nu att den arbetar så sakta eller vad det beror på, det kan jag inte luska ut. Så jag inte kan. Hur mycket semester har ni haft då, era dagar? Ja, det är ju inte så många dagar precis. Jo, jag höll ju på att få semester en gång om de ville sätta in min månads fängelse. Men då sa jag till dem att jag var tacksam. Jag har haft någon semester så det ska bli härligt med månens semester. Men det är... Sen när de förstod det, sen blev det inget fängelse. De vill ha fängelse. Det säger inte vad för folk som sitter och njuter. Men det såg ju vara ett straff för mig. Det har ju blivit en njutning. De här gröna barna, det är ju humle som vi har till te. Det har vi plockat i många, många år. Vi har ju växt här i alla tider så länge jag minns. Så det kanske har varit här i tusentals år, det vet man ju inte. Vi har ju te som sömnmedel. Vi dricker ju te de kvällarna sen. Och vi somnar rätt kvickt sen. Humle användes ju vikingarna i forntiden, så odlades det ju humle och bragdes öl. Och de hade minsann inga krämpor.
Det är det där gula fröet där i som är så starkt. Se. En sådan bara är nog som en halv syntablett, så jag tror. Så tar de två och så såg de rätt så bra hela natten. Så det är... Jag trodde ni arbetade och trötta så ni inte behöver något sånt här. Nej. Jag trottar den här så går det inte att sova på något konstigt vis. Så det är... Jag tycker redan det syns som att det blir plurig i året.